Röststyrning på svenska, hur funkar det? När du söker information på internet, väljer musik ur din spellista, ställer en timer eller startar tvn, då använder du händerna. Men med Google Home-assistenten gör du det med rösten. Börja med att säga OK Google eller HEJ Google. Dioderna bekräftar att assistenten väcks och väntar på att du ger ett kommando eller ställer en fråga. Sätt en timer på fem minuter. Okej, okay, fem minuter. Börja nu. Med Google Home-assistenten kan du prata svenska och göra en massa olika saker. Till exempel röststyra vilken musik som ska spelas, pausa, söka, reglera volymen med mera. Du kan också be den att starta nästa avsnitt på din favoritserie på tv. Och har du smarta hembelysning kan du be Google Home att reglera ljuset. Google Home-assistenterna finns i olika varianter. För mer information besök oss på vår hemsida, www.kell.com.